Om vi nu vill eh, köra Wordpress på vår eh, nya webbplats. Vi ska vill göra en Wordpress-sajt helt enkelt. Så hur gör jag för att fixa i ordning det där? Tänkte vi tar och kikar på lite grann hur installationen ser ut för att installera Wordpress. Wordpress, detta CMS gör... Eller Wordpress är ett standardsystem. Vad är då ett standardsystem kan vi fråga oss. Ett standardsystem är ett system som ser ut och fungerar på ett visst sätt. Det är ur lådan så att det ska fungera för alla. Jämför det med ungefär som Visual Studio Code. Att när du installerar Visual Studio Code så har du en generell miljö som fungerar bra för alla. Det du sedan gör är att förändra detta standardsystem för att skräddarsy det så att det funkar just för dig så bra som möjligt. Så lite så skulle vi kunna säga att ett standardsystem är. Det är något som du köper och sedan så fixar du till det så att det passar just din organisation precis som du vill ha det helt enkelt. Standardsystemet kanske inte ger dig allt du vill ha. Kanske vill du ha någon ytterligare funktionalitet och eh, som vi har nämnt så finns det plugins som du installerar för att fixa i ordning det här med hur funktionaliteten ska vara. Och eh, om det är ett annat utseende på sajten du vill ha så finns det teman som du installerar för att lösa den där biten så. Standardsystemet wordpress kan man då bygga ut med funktionalitet i form av plugins och teman i form av utseendet. Så vad behövs då för att kunna köra Wordpress? Vad behöver vi för att sätta igång så att säga? Eh, fyra grejer har jag sagt. Vi behöver senaste versionen av Wordpress. Den laddar vi ner. Vi behöver en MySQL eller MariaDB-databas. Det har vi. Vi behöver ett program för att överföra filerna till min webbserver och det har vi också. Webkurs ger mig allt som jag behöver för att kunna köra Wordpress så det ska vi använda oss av. Steg nummer ett. Vi går till wordpress.org download och laddar ner Wordpress. Det blir det första vi gör. Sedan ser vi till att packa upp Wordpress filerna. Vi överför Wordpress-filerna och sen så surfar man in till sidan för att göra de sista inställningarna där. Vi kommer att göra det här och det är precis det som jag tänkte att vi skulle ta och sätta igång med. Vi ska installera Wordpress och få Wordpress upp och snurra helt enkelt.